Nu ska vi spela sidan 25, En stjärna tänds. Eli, kan du höra här de här två fraserna? Finns det någon likhet mellan de här fraserna? Ja, första är en kvint lägre än den andra. En kvint lägre. Och vet du möjligen vad det kallas när det är samma sak som man flyttar? En sekvens. Sekvens. Fint. Ser du om jag börjar med uppstråk eller med nedstråk? Upp. Upp. Och vet du varför också? För att det är en upptakt och man ska betona nästa ton. Ja, det är upptakt. Och då kommer ettan i nästa takt och bara betonar på nedstråket. Det är naturligare så. Bra. Om vi spelar det nu, det är massa fraser som är sekvenser här. Eller till och med likadana. Vet du vilket finger som börjar varje fras? Ett. Och hur många gånger kommer ettan? Två gånger i varje fras. Två gånger i varje fras. Så det är mycket som liknar vartannat i varje fras. Nu spelar jag piano. Eller i de två sista så kommer den tre gånger. Ja, på slutet också, inte riktigt. Nu spelar vi den i två verser, för det är ju två verser. Och det kan ni läsa texten och sjunga till också så småningom när det blir jul. Då tar vi och spelar den. Håll upp fiolen och så, var sätter du på stråken när du börjar? Jag sätter på den i spetsen.